och tar jag en cigarett. Jag ställer moped. Ställer igen den här. Ja. Se. Om ni kan se mig när jag sätter på extra lamporna här. Jag tänkte göra. Då blir det lite starkare strålljus. Strålkastarljus nämligen. Ja. Käften på er. Nej, inte er alltså. På hunden tänkte jag på. De håller på själv här. Ja, gott folk. Det var ju inget bra. Att mamma inte var hemma. Det var lite trist det. Jag hade velat träffa henne idag. Ja. Hälsa på. Säga hej. Det var ingen hemma. Tyvärr. Gott folk. Ja. Jättegärna sätta på igen. Det var så underbart med ljus alltså. Hallå. Tack. Vad var det där? Ljussensorn sitter. Vad är det bra? Nu ska vi se här. Om vi kan sätta på det här. Då har du satt på ena lampan. Då får vi se om vi kan sätta på den andra med då här. Utan att det blir problem. Då får vi se. Grannsämjan kommer. Grannvakten. Ja. Då ska vi se här. Det kan kanske funka det här. Jag visar ja, sådär då va. Nu ska vi sätta batteri grejerna på dem va. Batteriladdarna. Batteripacken. Ja. Grannarna här håller ett litet jätteöga på vad som händer. Det är bra att de gör det faktiskt. Det är lite bra va? Att de håller lite koll faktiskt. Så nu ska vi sätta på batteripaketet där också till de här strålkastarna. Här då. Ska vi se. Nu ska inte de, får inte de släppa. Ja, lamporna kan inte börja lysa förrän man har kopplat in snabben. Så att man får göra det först innan man får pröva att starta lampan. Jag är inte dum i huvudet. Så ja, nu ska det finnas kräm va? Så va? Den här jävla väskan här då. Ska jag ta bort det? Eller? Ja, nej. Det kan jag inte. Då måste jag... Ja, men då är det ju bättre om jag lossar på tänd. Börja med en handtag här. Så. Så. Ja. Jag får ha det på något annat sätt då. Väskan där. Ja, men då blir det...
blev det en åktur bara då. Men ingen hej på dig till mamma inte. Det var lite tråkigt däremot. Att man inte fick säga hej till mamma. Det var lite trist. Men jag tänkte på att det där gått folk. Jag ringde ju faktiskt aldrig innan och frågade om de var hemma. Så att jag har nu själv att börja lite grann där. Ja, så är det. Ja, ni märker ju hur mörkt det har blivit här nu på den här lilla tiden som har varit. Det är bara vrida på soppartrån igen då. Sådär va? Ska vi se här. Ska jag sätta den här lilla väskan på pakethållaren tror jag. Att den ligger kvar där. Så att den kan göra det utan att ramla av här. Ja, den verkar sitta säkert. Så. Då ska jag bara röka en cigarett, folk. Då får ni titta upp i stjärnorna. För jag hade tänkt att sätta på mig hjälmen under tiden. Och så tända en cigarett. Då får ni se upp i stjärnorna så länge. Då får jag editera bort det sen. Ja. Men jag tar väl själva fan. Ja. Ja. Jag kan lika bra släcka de här lamporna. Så länge. Så. Slösar man inte ström. På batteriet. Det är ju dumt. Jaha, okej. Okay. Här har en cigarett. Och det var jävla trist att inte mamma de var hemma. Och folk, om det är någon som ser mig här. Stå och prata här. Det är helt på under stjärna. De... Jag tror inte att jag är riktigt klok antagligen. Ja, där har vi en sån här Norrland som var upp som... Ja, där har vi en sån här idiot från Norrland. De står och pratar med sig själva. Fjällgörkarna. Okej, det där tåget hördes knappt någonting när det körde förbi. Med den nya dragna järnvägsträckan. Fan vad härligt. För både mamma och alla... I Gamla Uppsala. Ja. Som sagt då. Gott folk. Ja. Det är bra det där. Ja, gud vad gott det var med en cigarettbo, grabbar och tjejer. En liten cigarettlush. Kan den jävla grejen starta nu då? Då måste man gå ända fram. Ja, som sagt var, de var ju inte hemma. Vad jävla synd det. Jävla synd det. Men jag fick ju skön åktur, det är faktiskt inte så kallt här i Uppsala just nu. Det är nog kallare när jag kommer upp emot Kåksund då. Då kommer det nog vara kallare. Jag tror nog att den här bulten. Den ser inte ut att ha rört sig någonting. Efter när Johnny.
vred åt den ordentligt så det knaka i hela jävla mopperamen. Nu åker vi ska kontrollera så att baklyset lyser. Ja, det gör det.